Ät dina fläskskålar, Elsa. Ja. Du har för smala vader. Du måste äta, annars kommer du alltid ha såna där vader. Jag hatar fläskskålar. Mormor, hon kanske lyssnar utanför dörren. Mormor, du har fläsksvåra i armhålorna. I bästa fall så fungerar köttsaften som någon sorts hudkräm. Hon är så själv. Mormor. Vet du, jag har aldrig tänkt på det där med dig och dina vader. Själv har jag alltid haft rejäla vadmuskler, men det är ju för att jag spelar fotboll. Är det fotboll? Naturligtvis! Har jag ju alltid gjort. Även fast jag inte haft någon boll. Spelar du utanför? Ja, mina föräldrar gömde den. Jag var bäst i skolan på fotboll. Men det fick jag hålla hemligt. Mina föräldrar trodde att flickor som sportar får för hårda kroppar för att föda barn. Det är ju trams! Men på min tid fick man inte säga till sina föräldrar att de tramsade. Jag får inte säga det till min pappa. Nej, men din pappa, han är lite eljest. Svunnen ur en annan tid. Det kanske bara är så med vissa människor. De kan inte få det, jag vet inte. Själv gjorde jag egna fotbollar. Av stuvbitar, fågelkläder, gammal tall. Och det gick bra. Satte det mitt i huset. Det gick bra. Satte den mitt i krysset. Mål, Alena. Alena? Ja, det betyder ensam. Om du vore en flicka så kunde du heta Alena. Spelade du alltid Alena? Nej, ibland tvingade jag andra barn att spela med mig. Om de inte ville så tvingade folk med att fiska upp bara. Varför var du tvungen att tvinga dem? Ville de inte? För mina föräldrar hade en fiskaffär. Det var gäddhuvuden och sillsvansar och abborrpatéer och torskrom från morgon till kväll. Jag har inte berättat om det här för dig. Jag vet inte, ibland lyssnar jag inte. Så var det i alla fall. Jag hjälpte dem mycket i den affären. Ibland hann jag inte gå till skolan för jag var tvungen att rensa fisk. Det var viktigt att få bort alla ben ur fisken, för då kunde man ta mer betalt för den. Kolla! Här har vi ju en fisk som har undkommit fiskaffärens förnedrande död. När solen går ner över människorna blir deras skuggor långa. Va? Du låter som en präst. Det var inget. Hur som helst. Jag har rensat fisk ibland i 10 timmar i sträck. Och det var gösar och foreller och rödspätter. Och när jag var klar, då luktade jag fisk som det stank flera meter omkring mig. Och det var därför ingen ville spela fotboll med mig. Men jag tvingade dem. Hur vågar du det? Jag vet inte. Jo. Jag letade ju att jag var Esmeralda. Esmeralda? Vi går på cirkus.
somras gick jag fram och tillbaka på cirkusen så stod vi stora fältet i två dagar. Men ingen rövade bort mig. En bad mig att flytta på mig. Det var allt. Är du här på riktigt eller tänker jag vara på dig? Det är ju tvärtom. Tvärtom? Ja, det är jag som tänker på dig. Men jag var ju här först. Cirkusen.